Jag bodde i ett bröd. Jag levde i ett bröd. Jag tände en tändsticka. Jag tappade den. Huset brann upp. Föräldrar dog. Smärtsamt det blödde. Det var tarmar överallt. Jag blev mobbad i skolan. Rektorn slog mig. Han gjorde saker och saker hände. Jag hoppade från ett hus. Jag ville dö. Men jag landade på en studsmatta. Och jag överlevde. Jag joinade buddhismen och blev glad. Nu är jag en